Vi har redan läst och vi kan vänta så ut inte, för det skulle vara inte så fel. Ja, ja, men då kan jag dra ett fiske själv istället. Det var två elever som sa till varandra så här. Vad gör du? Nej, men jag lagar mitt fiskenät. Det måste ju vara jobbigt. Det är så många hål. Det är jag. Koppla av och släpp alla tunga tankar ni har i kroppen och känn hur lätta ni blir. Ta djupa andetag. Åh, herregud. Oj, elever, jag tror jag avslutar lektionen nu. Ni får gå härifrån nu. Hej då! Gud, vad konstig kvinna var. Ja. Oh. Vad roligt det ska bli att gå på konferens. Mamma Susie! Jag har med mig några extra marker till konferensen. Jag har med mig broccoli om det är någon som vill. Världens bästa grönsak. Typiskt är Jannik, jag har med dig extra broccoli överallt. Hallå Europa. Kolla vad mitt skägg har växit. Jag rakade mig i morse, fast sen jag kom till jobbet har det växt ut igen. Konstigt. Du kanske kan knäcka extra som tomte i år. Ja. Va? Vad mystiskt! Hörrni, jag har också något väldigt mystiskt att berätta för er. Idag på min yogalektion med eleverna. Hände något jättemärkligt. När jag satt på min matta så blev det magiskt och började sväva. Va? Jo, så jag tänkte åka på mattan till konferensen idag. Är det någon som vill åka med? Ja! Ja! Matta nog kanske att du pio i botten.
Vi måste nödlanda! Vilken bra inre kompass du hade, Kina. Vi hamnade i Egypten. Mattan har gått under i sitt kaos. Nu ska vi hitta PH. Men var är det? Vi sätter oss ner och mediterar så löser sig allt. Jag såg PH. Han är vid borgen. En riddare har tagit honom. Vi måste ta oss dit. PH, var är du? Vi kommer att rädda dig. Jävlar! Batman! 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 Vet ni vad... Har ni hört det här? Alltså, vet ni vad fiskarna tar vägen när de blir gamla? Va? Nej. Va? De hamnar på ålderdomshemmet! Oh! Peter! Men Peter, nu får du sluta dra dina fiskeskämt! Vi har bråttom! Vad fan gör ni i min båt? Vi vill ha tillbaka PH! Aldrig! Han har ju ett magiskt skägg. Det använder jag med till min illetillverkning. Detta accepterar vi inte. Nu tar vi honom i våld. Vi vill ha tillbaka PH! Haha, försök ni bara. Mitt skägg växer varje gång Malena sjunger. Det var därför jag ramlade av från mattan. Fortsätt att sjunga! Fortsätt att sjunga! Fortsätt! Bra, Malena! Sjung! Hans skägg växer! Titta! Herregud, alltså! Fortsätt du att sjunga, Malin, så virkar jag en ny bild. Även i tappan har du någon ull. Ja, kära barn, jag har säcken full. Åh, titta! Det börjar likna en matta.
rädda. Bra, Susi. Titta här allihopa, jag har virkat klart den nya mattan. Klarade du? Men Peter! Hörni, vi måste skynda oss för att Anki kommer att bli jättearg på oss om vi inte börjar gå. Om vi kommer för sent till konferensen. Jätteviktig konferens och jag fick stå och skämmas för att ni inte fanns på plats. Ni får sparken. Vad skrattar ni åt? Ni har fått sparken.